injection, lethal injection. Welcome to the family. Not long ago, you'd find the answers were so crystal clear. Within a day, you found yourself living in constant fear. Can you look at yourself now? Can you look at yourself? You can't. Jag bara kör lite med dig. Testa. Perry, kom hit, ska jag visa dig en sak. Det finns ämnen. Perry, ja. Det finns ämnen som kan utplåna vår planet. Rör inte! Det är farliga ämnen. Men blandar man ihop dem på rätt sätt. All miljö förstöras. Ja! Överkonsumtion! Ja! Överkonsumtion! Ja! Är du beredd att ta över världen? Ja! Vilken härlig dag. Vad skönt att man har upp en planlösning. De har inte lamporna tända. Kanske dags för frukost. Och just det, tidningen. Vem kan det vara? Fru Bengtsson. Hallå, fru Bengtsson. God dag, doktor Skräp. Var kan jag så du känns med? Ja, jag som ordförande i grannföreningen går runt och meddelar att vi ska börja sopsortera här. Så trevligt. Med början imorgon. Vi har redan börjat, förstår du. Ja, men så bra. Så bra. Man måste ju tänka på miljön i dessa dagar. Det gör jag varje dag. Åh, så bra. Och våra barn och deras framtid, ja. Och allt vad det nu är. Har vi inte några tankar på att ta över världen med medel? Nej, nej. Det är så tokigt det vi skulle vara. Tack för dig. Ja, tack. Träffa texten.
så här. Men då ska vi undersöka det. Jag har hört att de smider onda planer i källaren där. Aj då, aj då. Kolla upp det. Jag kollar upp det. Tack så mycket. Ha bra då. Åh, vad fin den är. Den är så vacker. Åh, doktor Skåp. Vad är det? Jag kom på en sak. Jag måste gå och slänga soporna. Ja, ja. Så länge du inte kastar över tappen. Aldrig, doktor Skåp. Aldrig. Det är min grad. Jessica, nu har jag dem. Aha! Nu har jag er! Aha! Kom igen! Min ärkefiende! Vad som händer? Bio-Bendy, min ärkefiende! Jag är oväpnad. Vad gör du här? Jo! Vad gör du här? Du förstör mig. Du ska förstöra mig. Ja. Släpp bara bli. Jag har huvudet på dig. Va? Nej! Få mig aldrig! Källsortera. Ja. Tillsammans är vi starka. Yes. Pappersförpackningar, vi står här. Ja. Ja. Den här går ju samma som mjölken. Ja. Ja. Men tidningar som man har separat här, va? Ja, det är klart. Det är klart man ska. Vad tokigt. Vad mysigt jag. Ja. Kravbananer. Du tar ett gäng. Du tar ett gäng. Ja. Men du, var du Perry i vägen? Ja, undrar vad som händer med honom? Åh, doktor Skräpe! Doktor Skräpe! Men... Åh, det är jag som ska ta över världen! Genom miljöförstöring! Vad
Hej och välkomna till Sen kväll med Frej. Kvällens gäst, Niklas Jonsson, som debuterar i filmen Bio-Benny. Niklas, välkommen. Tack. Hur är det nu som ung skådespelare att komma in i den här branschen och slå igenom så som du har gjort? Det är en väldigt tuff bransch, kan man säga. Men det gäller att ta varje chans man får. Och man utvecklas varje dag genom att träffa nya människor. Och ja, det gäller att utvecklas i rätt takt. Jag förstår det. Du har jobbat med ganska kända människor, Adam Svansbro, Frej Norderfalk. Hur har du jobbat med dem? Ja, det är ett väldigt trevligt gäng. Vi var ett glatt gäng som spelade in den här filmen då. Men framförallt vill jag då tacka Head & Shoulders för allt de har gjort. Head & Shoulders? Har de någon typ av koppling till filmen, tänker du? Nej, men de har stöttat mig i... Och, Head & Shoulders, det är det. Ja. Om vi återgår till ämnet framöver, Niklas, hur ser dina planer ut? Känner du att Broadway på gång eller Oscars ut efter, eller nöjer du dig så här? Nej, det blir jag ska satsa på en karriär i Hollywood. Mm. Och sen får vi se vart det bär av sen. Men, nu när jag har Head & Shoulders vid min sida så ser jag det som möjligt. Men det är inte rätt skämt på företag? Jo. Förstår jag inte kopplingen där. Känns nästan lite löjligt att dra in Head & Shoulders i det här. Så det, ja. I alla fall. Du har Jag förstår. I alla fall, du har tjänat ofantliga mängder pengar via den här Bio-Benny då. Har premiär i övermorgon. Ja. Vad skulle du göra av pengarna? Jag skulle köpa Head & Shoulders. Head & Shoulders shampoo-balsam. Du blir besatt. Nej, det vill jag inte på så. Vi får nästan avrunda här, men som i vanlig ordning ber vi våra... Programtiden är slut nu. Jag vill passa på att tacka Head & Shoulders.